Rose med Tomorrow's Just Begun. Det är Martina, det är Kakan, det är Hanna. Det är världspremiär för morgonpasset på söndagar. Vi förstår att ni är i chock, men fortsätt lyssna. Häng i! Det har kommit in en bild på ett gulligt djur. En gulliga möppe. Djur, ja, får man se? Ja, jag ska visa. Men jag kan skicka den till Kristoffer så kan du lägga upp den på hemsidan. Om du nu känner för att jobba. Han står ju mest och tuggar på en bit surdegslimpa som ju alla äter här i Stockholm. Nej. Nej, fy fan. Den här mopsen heter Rut. Mm-hmm. Och hon har kommit till år, säg till åren då hon är 4 år gammal. Mm-hmm. Mm. Trevligt. Gulliga djur. Ja. Har vi skickat ut som en liten ett litet önskemål till er som är uppe och lyssnar och kanske omger er av, vad vet jag, en liten kossa eller en hund, alltså, eller små kaniner. Ja, oh, kanin. Jag hade en kanin som hette Blöjsan. Vill inte prata om det namnvalet överhuvudtaget. Nej. Men jag hörde ut, du skrattar ju till där. Ja, just. Jag tänker också. Men det gör man nästan alltid när man berättar vad ens kanin hette. Ja. Ja, då måste jag tänka vad mina hette. Men jag tycker att det är roligt för att Marit Bergman har ju en hund som heter Hampus. Och då sa jag, det är ju väldigt roligt med djur som har människornamn. Och då tittade hon argt på mig och sa hon, ja, eller så är det människor som har hundnamn eller djurnamn. Och då tänkte jag, du har så rätt, Marit. Parisa, Amiris katt, heter ju Pontus. Ja, men det är ju sjukt. Nej, det är jättefint. Det är gulligt, tycker jag. Jag älskar det. Vi hade lite, när jag var ute med hund, eller vi var ute med hundarna igår, jag och Agnes. Då blev det lite hundträff på Söder. Och då var det en mops, och så var det hennes hund, var det min. Och då hette de alltså Bosse, Åke och Ines. Gud, vad roligt. Ja. Det hade också jättekul. Kunnat vara ett Söderbarnnamn. Ja, faktiskt. Men det är väldigt gulligt. Jag gillar den typen av namn på djur. Jag tycker de blir ännu gulligare. De heter såna gammeldags. Kristoffer. Bosse. Ja, och så sött. Och, fast nu har det kommit en ny trend. Det kommer ju en ny trend. Vilken är det? Vad är det? På djur eller på människor? Att den ska heta djurnamn. Att den ska verkligen heta djurnamn. Som, alltså som typ Blöjsan. Tipsy. Eller Flupsy. Eller Flip. Men vad är djurnamn egentligen? Julnamn? Djur. Och gud vad roligt om det skulle kommit en trend att djur skulle heta julnamn. Ja, den kanske kommer. Men djurnamn känns som någonting som fanns på 50-talet när hundar hette Karo. Precis. Ja. Vad är djurnamn nu, ja, men det, undrar jag. Djurnamn är väl typ vänta, vad heter min? Plutten heter ju min syras kanin. Okay. Det skulle inte vara schysst att döpa sitt nyfödda barn till. Jag håller med dig, det är sant. Det är man trycker ut det där barnet ur vergin och bara, du ska heta Plutten. Ja. Nej, det, gud, Plutten dog av gulsot. En kanin? Mm. Av gulsot? Mm. Jag minns hur det var när Kiki kom hem. Det var min syras kanin. När Kiki kom hem från skolan och mamma mötte henne i handen och sa, Kristina, då hade någon ringt från 4H. Nej, vad sorgligt. Men då fick hon ju ta över min kanin, Blöjsan, som blev typ 38 år gammal. Han skämdes inte för sig. Han var ju också the biggest slut around. Alltså, ja, men alla kaninhanar är ju det. Nej, men alltså, man gick där på 4H med honom. Jag brukade liksom åka till 4H, släppa ut honom, så fick han springa på gården. Då gick jag in och spela pingis eller bråka med någon liksom några timmar. Tittade ut ibland och skuttade han runt där. Hade väl legat med 8 kaniner samtidigt. Och sen så bara tog in honom. När man gick runt där med Blöjsan på gården. Gården. Då var det som om man bara, den är en pappa till. Den är en pappa till. Den är en morfar till. Den är en farfar till. Alltså, han hade spridit sin lilla rabbit seed. Det låter som ett väldigt härligt liv. För er båda. Ja, jag fick in och bråka lite och Blöjsan känslomässiga ansvaret. Ja, han verkar ändå mysigt, tycker jag. Blöjsan, mina heter Polan och Pyret. Gjorde de? Mm. Det var ju fint. Finns ju andra... Man får ju inte säga det. Så att... Finns ju andra kaniner också. Ja, det var marsvin faktiskt. Va? Men jag hade ju marsvin bara för något år sedan. Du har ju dina fortfarande i frysen. Nej, bara ett. Ja, Martina, det är inget läskigt alls med det. Nej, men snälla Martina, varför kollade du på det där sättet? Varför lät du inte så bara här, passera som vilken normal sak som säger? Ja, men alltså okej, när man kommer...
Och konstig... Har inte sagt ett ord på säkert en minut. Konstiga djurhistorier, där leder ju ändå du. Vad säger du? Jo, men så här var det. Varför har du sparat marsvinet? Nej, men ett sparar jag inte, för ett dog när jag var i USA. Och då så la de ut i skogen så att någon kunde ta upp det. Mm. Men det andra dog, och då tänkte jag, vad fan ska jag göra med hen? Mimmi och Heddy. Efter de här böckerna, ni vet, Max och Jackson. Nej. Så då bara låste jag in dig... Låste jag in det? Låste, gjorde jag inte. Jag la in det i frysen. Det är läskigt att du låser in det i en frys. Jag la in det i frysen. Och sen tänkte jag, nej, tänk så är det inte dött. Men det var det ju. Det var ju så jävla stelt. Men hur länge ska du spara? Jag vet inte. Jag hade tänkt gjuta av det. Jaha, okej. Okay. Men då är jag keramiker. Men jag gjorde inte det. Nej. Ja, nu ligger det ju bara där. Vad fan ska... Och det känns ju, jag kan ju inte bara... slänga dig, så alltså jag måste begrava den. Det är ovärdigt, du får begrava. Men jag har inte tittat på det på säkert 2008 då. Gud vad många år. Det är faktiskt lite konstigt. Det är konstigt att marsvinna dör om du åker till USA. Nej, men jag hade ju en sambo som tog hand om den. Men den hade liksom betett sig lite konstigt. Oh, kissat på. Alltså de levde ju i mitt kök. Alltså, och levde i hela köket. Mm. När jag kom hem, då sprang de mot mig och ställde sig på bakbenen och bara... Ja, då låter det så. Det är så jag vill ha. Det är därför jag vill ha en kanin som ska bo i hela lägenheten och bli som en hund. Mm. Mm. Det vill jag ha. Mm. Kommer inte få. Ja, det var inte mer med det. Nej, kanske... det var inte mer med det. Nej, men jag har några tips hur man kan skaffa djur. Det är bra. Utan att det verkar som att man liksom har planerat det. Jag tar det efter. Pappa lärde mig dem. Och nu kommer jag lära dig dem.
Swift med I knew you were trouble. Ja, jo, vi äter lite knäckemackor till frukost här, dricker lite kaffe, tar lite lugnt te. Ja, det här är faktiskt intressant. Innan jul så gick Hanna Hellqvist in i en teperiod. Det började ju väldigt så här lätt och hälsosamt och bara, nej, nu byter jag kaffe, och vi alla bara, wow, gud. Ha, hur kan du? Hon är verkligen duktig. Mm. Det tog ju kanske en dag så gick det helt överstyr. Just. Mm. Som drack, vanligt när det kommer till... Ja, överkonsumerade. Du drack alldeles för mycket te, la i alldeles för mycket... vad får man säga om det där sockret? Får man säga? Sötningsmedel. Sötningsmedel. Mm. Det var ju hemska scener där du fick springa ut ur studion. Ja, det var inte... jag gjorde ju en limerick. Ja, gjorde du. Vänta, fick du springa ut för att du hade överlaxerat? Väldigt laxerande. Mm. Visste inte jag. Nej, men det blev ju varse. Det blev varse. I sändning. Ja. Under en spännande intervju med Raoul Wallenberg. Yes. Det var inte bara lite läge att gå. Så då var så du då, tvungen att då tömma. Då ser jag plötsligt hur Hanna blir lite vit i ansiktet. Och plötsligt bara gör så här. Alltså det har hänt oroväckande många gånger den här terminen. Ja, men också att du jag liksom... bara blir så här vit. Ja. Och så vänder du dig bara bort. Du går inte iväg utan du bara... Så, ja, med hörlurarna också. Ja, precis. Så bara... Men har det alltid varit en problematik kring att du måste tömma tarm, så att säga? Om du alltid har varit problematik kring det? Mm. Är det därför du har blivit vit i Fiji? Nej, men en gång blev du sjuk. En gång blev en jag gång sjuk. Fick du något konstigt blodsockerfall eller vad det var. Det var jättekonstigt. Men det var ju mer, då fick du åka hem. Ja. Men det var ju, hade ingen med tarmen att göra. Nej, det hade inte. Det var en sjukdom och vi fick skicka hem. Inget med tarmfloran att göra. Men när det är med tarmen, då är det mer att du bara... Och sen väntar du på låt. Men det där tycker jag, alltså jag har en kompis, jag nämner inga namn, som alltid, hon är väldigt laktosintolerant och hon har alltid varit väldigt snabb. Alltså det har varit alltså en fråga inte om en minut utan om 10 sekunder. Jag känner också laktosintoleranta. Mm. Och det är så här, det finns ingen spelmån. Det är så här, nu måste jag, annars går det åt helvete. Mm. Det är så bråttom. I det alltså. Helvetet vill inte jag vara. Nej, vill man inte vara. Ingen vill vara där. Ingen vill vara där, inte nej. Vi som är bredvid heller. Så att jag kan väl säga att jag har varit medberoende på den här laktosintoleransen. Undrar vem det är du talar om. Nej, men ni vet faktiskt inte vem det är. Nej, okej. Okay. För att detta var, man kan säga att det är en, ja, det är liksom någonting... Jag säger inte för mycket. Nej, jag ska inte säga för mycket. Jag känner ingen laktos... Jo, jag känner en som är laktosintolerant! Du trodde ju själv att du var lite laktosintolerant då, under den här perioden. Ja, men det var väl mer sötningsmedlet kom vi fram till. Ja, precis. Men jag tror också att jag är laktosintolerant. Ja, det kanske det är. Det är i kombination med att du dricker så mycket te. Men jag har ju också börjat göra lite vegansk mat. Bra gumman. Ja, visst. Alltså bara, alltså jag gjorde en sån god gryta. Lök och liksom krossade tomater, bara grönsaker och massa indiska kryddor. Mm. Skitgott. Är du fortsatt vegetarian eller? Mm. Håller du i det också? Är du... Ja, alltså han är så stolt över dig. Men det har ju sagt. Vet du vad jag ska bjuda dig på? Nej. Eventuellt dig också, Martina. Ni ska få komma hem till mig och då ska ni få äta Vietnamese fresh spring rolls. Och det låter så gott. Det är liksom min bästa maträtt. Det är min bästa mat och det bjöd jag också på igår. Nej, vet ni vad man gör då? Mm. Då steker man liksom tofu hårt som bara den i olja och salt. Alltså, och när ni tror att hårt är hårt, nej, då är det lite till. Nej. Efter det är klart, då häller man på en vegetarisk ostronsås som är då mushroomsås. Vegetarisk. Åh gud, nu dör jag nästan. Det här låter så gott redan. Och karamelliserar tofun. Aha. Så att den blir liksom lite söt salt. Ja. Fy fan vad gott. Hård. Mm. Sen har man såna här rispapper som man lägger i blöt. Sen så lägger man i sallad, vårlök, morötter, jordnöt, sweet basil. Sen till detta kommer jag bjuda på en sås som heter Guds vatten. Jaha. Som jag har gjort med lite ingefära, lime, citron, vitlök, chili och den där mushroomsåsen. Men gud vad gott det låter. Alltså, det är så gott att. Alltså det vattnas i min mun. Ja. Kan du ta med den när du har frukost? Nej, det funkar inte på frukost. Funkar inte på frukost? Men det vattnas i din mun. Du vattnas inte lite i tarmen. För dig nej, då? Det här låter ju laktosfritt. Får jag höra om dina... Vad har du börjat laga då? Som är, för du lagar ju så goda grejer också. Och nu har du börjat laga veganskt. Ja, nej, men det var inte så att jag bara... Åh, nu ska det bli veganskt här. Men det, jag tycker men du kan lika gärna bli vegan om du är vegetarian. Finns så många bra substitut.
hittar du mig ett substitut till en riktigt god ost? Tänker hon nu? Jag vet inte. Eller fick hon allvarligt? Eller nynnar hon på reklammelodin för en riktigt god vegansk ost? Nej, jag har en god cheddar hemma. Har du? Ja. Som är god. Den är vegansk. Men jag förstår ju vad du menar. Ja, nej, precis. Det, ja. Det slår ju kanske inte en riktigt god gruyère. Att leva utan. Vad sa du? Osten. Osten är svår att leva utan. Jag tycker också det är svårt att leva utan. Fast jag ska inte säga för mycket, för jag har inte utforskat soja-utbudet ordentligt. Nej. Men så här crème fraîche och sådana smaker. Nej, men gör man snälla rara, det ska jag hjälpa dig med. Ja. Vänta, rapade du rakt nu på micken? Nej, det gjorde jag inte. Det märks att du aldrig har jobbat med henne. Mm. Ja. Men däremot har jag ju levt livet ja, med ja, henne. Ja, men då har vi inte mickar med. Nej, men det här kommer ju men då är vi här.
a ghost. Lalle med Stars Align. Innan hörde vi Oskar Lindros med Gå hem. Vi är så glada att det börjar plinga till lite grann i denna sms-inkorg. Det är gulliga djur, jao. Det kommer jättefin hund från Klara. Där hennes hund sitter i snö med snö i nos. Fantastisk. Gud vad gulliga de var. Jättefina. Jag upptäcker först nu. Och den här bilden är ju väldigt rolig med en bebis som sitter och tittar in i gapet på en. Vad är det där för slags nu ser inte jag. Delfin? På Maria Lindbäck har skickat den här bilden. Men alltså, har ni sett den? Maria Lindbäck. Vänta. Ja, men jag kollar på hemsidan nu. Jag kollar på sms'en. Ja, ja, ja. Jaha, det här verkar vara något från Facebook. Ja, det där är väl en... Är det en delfin av något slag? Ja, det är en delfin av något slag. Det är en väldigt rolig bild faktiskt. Men det ser ju ut som att han vill äta den där barnet. Ja, det gör det lite. Eller så säger han... Hej! Hej! Ja. Hallå! Men vad gulligt att det faktiskt är någon som har gått in i sin... Åh gud, jag har någon slemblom här. Ja, det är lite... det är någon vanlig som verkligen har gått in i sin ladugård och sagt hej till kossorna. Ja, det är bra. Ja. Det var ju det vi efterlyste från början. Men underbart. Har ni inte bild på en get? Jag tycker getansikten är så jävla gulliga. Jätter är get så fina. Och lamm, ut. Jag vet att ni finns där. Ja. Jätter, de är fantastiska. Jag älskar getter. Getter och lamm, vi vet att ni finns. Ja. Hör ta en selfie. Er. Ta en selfie. Ja. Take a lamp selfie. Jag har ju faktiskt haft två getter en gång. Såklart. Har du? Ja. De var jättegulliga. De bodde i en hundgård. Jaha. Och sen ibland släppte vi ut dem och då åt de upp allt de kom över i trädgården. Ja. De var som två små gräsklippare. Jag har fått för mig att de är underbara. Roxy. Hej! Men också att de är så envisa på något. Eller att de är så här, nej jag gör som jag vill. Ja, de är inte jättekvällsamma. Ja, vilket jag gillar. De verkar vara härliga på så att de bara, men jag äter väl upp däcken på din bil om jag vill. Ja, exakt. Och jag står på bilen också. Så att, så bara, vad ska du göra? Ska du tycka om så handla nu? Ja, men jag har inte stått klart. Nej. Jag älskar sådana djur. Den referensen. Skulle jag vilja ha på min kolonilott. Vänta, pratar du om get nu fortfarande? Get. Ja, jag pratar get. Ja, get. För får är ju mycket mesigare, tänker jag då. Att de är så här, hej, jag står här i hagen. Ja, och lite grönskatt och grums. Okej, säger de bara då. Ja, de bara, okej. Okay. Ja, då har jag väl stått klart. Nej, de är så här, okej, vill du valla oss till grums? För att vi har inget bättre för oss än att bli vallade omkring. Och att andra bestämmer vart vi ska gå. De skulle inte stå på en bil heller, va? Nej, skulle de men de har ju inte, alltså de har inte, finns inte fantasin att de skulle upp på en bil. Nej, de är bara så här, vi står i flock. Nej. Men du Hanna, kommer du ihåg när vi var och hälsade på din granne i Grums? Som bland annat hade en marokkansk eller afrikansk igelkott. De hade också som typ vit ner i deras typ som i källaren och där var som ett akvarium. Ja, är det de grannarna eller? Nej, det är inte de som du har träffat. Ah, okej. Okay. För de hade ju... Var vi där? Nej, det var vi inte. Vi fick ju titta på kaninungarna som var en vecka gammal. Nej, det var inte det. Ah, okay. Utan det är på ett annat ställe. Vi borde ha åkt dit för där har de allt. Alltså, de har, okay. De har ju samma helg. Emus till exempel. Jaha, det var ju samma helg som vi skulle bränna. Ja, just det. När vi skulle bränna av lite gammalt fjolårsgräs. Ah. Kakan följde med mig, det var på våren och sen... Nej, det var på hösten. Nej, det var det inte, det var på våren. För vi skulle bränna av det gamla fjolårsgräset för att hjälpa sommaren på väg. Mm. Och då kom ju Göran och skulle hjälpa till. Göran hade ju då suttit inne och druckit ett antal whiskys liksom ensam på sin kammare. Det här är väl ingenting man berättar i radio, men det gör hon nu. Så jag berättar inte det. Nej. Medans kvinnorna var ute och höll på med det här. Ja, han kände sig väl lite utanför. Men så fick han... Nej, vilka nog. Jag måste vara med. Han hämtade en dieseldunk. Först har de varit så här, nej ni får inte elda för det är så torrt. Jag bara, fast det är ju inte torrt i marken. Det är ju bara torrt i det här gräset. Om vi eldar lite åt gången. Ja, barn och vuxna som lyssnar på det här. Man ska ju naturligtvis veta vad man gör om man ska göra det. Jag vet ibland. Så det gick bra. Jag vet också ibland faktiskt. Men man får vara försiktig. Men han som är mest försiktig om eld, alltså alla kategorier, han som liksom, när man tänder stearinljus på julen, då går han och håller över så att han känner hur långt upp är det varmt, så lite bränner någon hylla. Det tycker jag inte är dumt alls. Nej, men så gör han med alla ljus. Men han så kom oftast vaggande ut ur huset med en dunk diesel. Ja, just det, ja, det här har jag hört. En dunk diesel. Det är ingen god idé. Vi ska hjälpa dig på traven, sa han. Jag bara, ja, fast det är en meter från mitt hus. Mm.
Jag fick alltså bända bort de här stöniga fingrarna. Kommer du ihåg det? Skojar du? Bända bort finger för finger från... Han stod och blåhöll i denna dieseldunken. Och liksom Lisbeth... Och jag gick där och typ bålade loss på någonting. Luktade brasa i 3 veckor efteråt. Åh gud, åh gud. Men sen när jag liksom lösgjorde denna... Detta mordvapen från hans fingrar, då blev han sur. Alltså, gick han in igen. Dåligt. Då var han kränkt. Tog sig en whisky. Göran, vad fan, Anders. Ja, nu ligger Göran hemma och är sjuk. Kria på dig. Kram. The days are cold and the cards are-